All this tippy-tappy is the right way to play football is a load of bollocks. Så sa Sam Allardyce för kanske tio år sedan eller någonting och nu ser han faktiskt ut att få rätt. Det korta metodiska possessionbaserade fotbollen är på väg att dö ut och vet ni, det vet Henrik Rydström om. Hans taktiska innovation relationismen handlar inte bara om att göra Malmö FF slagkraftigt i allsvenskan. Det handlar lika mycket om att bygga hans personliga varumärke så han blir nästa stora svenska tränarexport. Vill ni veta mer om vad jag har tänkt här? Lyssna på senaste Malmström.